Binär logik är tvåvärdeslogik där ett uttryck antingen är sant eller falskt. För att illustrera det här så använder jag min VIK 20 där 1 representerar sant och 0 representerar falskt. VIK 20 betraktar förvisso allt som inte är 0 som sant, vilket framgår när jag ber datorn skriva okej om 10, vilket datorn svarar okej på. Däremot när jag ber datorn att skriva okej om 0, uteblir svaret. Eftersom transistorerna i datorn bara har två tillstånd, av eller på, så använder datorn det binära talsystemet istället för det decimala, som har 10 som bas istället för 2. På det viset kan man räkna med transistorerna genom att låta en avstängd transistor representera 0 och en påslagen representera 1. Allt i datorn är ettor och nollor och dessa kallas bitar. Varje bit har inte sin egen minnesadress utan 8 bitar får dela på en gemensam minnesadress. Dessa kallar vi för bytes. Det innebär att det som kan lagras på varje adress i datorns minne är ett binärtal mellan 0000, 0000 och 111111111. Eller översatt till det decimala talsystemet ett tal mellan 0 och 255. Högnivåspråk som Commodore Basic översätter mellan det binära talsystemet och det decimala talsystemet så att den som använder datorn bara behöver se det decimala talsystemet som vi är vana att använda. Så även om vi bara kommer se tal med bas 10 så kan det vara bra att veta hur det binära talsystemet fungerar, vilket faktiskt är på exakt samma sätt som det decimala. Värdet 1 skrivs som en etta, men när vi ska skriva värdet 2 så har vi inget tecken för det. Precis som när vi i det decimala talsystemet inte har något tecken för värdet 10 så blir vi tvungna att lägga till en siffra och sen återanvända de tecken vi faktiskt har. I det binära talsystemet inträffar det här betydligt mer ofta eftersom vi bara har 2 tillgängliga tecken istället för 10. Så om jag tilldelar värdet 5 till en variabel så är det i själva verket bitmönstret 101 som lagras i datorns minne eftersom talet 101 i det binära talsystemet är det femte talet, eller sjätte om man räknar från 0. Ingredienserna i binär logik är operatörer och operander. En operatör utför något enligt vissa regler och en operand är det som operatörerna opererar på. Just VIK 20 förstår bara 3 logiska operatörer. Dessa är AND, alltså och, OR, alltså eller, och NOT, alltså inte. Jag tänker prata om AND och OR. AND tar 2 operander. AND tittar på sina operander och ger 0 eller 1 som svar. Om båda operanderna har värdet 1 kommer AND att ge svaret 1, annars 0. Vi kan till exempel fråga datorn om svaret på frågan 1 AND 1, vilket ger 1. Frågar vi efter svaret på till exempel 0 and 1 får vi svaret 0. Kom ihåg att vi ser talen i bas 10, men att just 0 och 1 råkar se lika ut i de olika talsystemen. Eftersom and alltid ger 0 som svar, såvida inte båda operanderna har värdet 1, kan vi testa vilka bitar som är satta. Tidigare tilldelade jag värdet 5 till variabeln a, vilket har bitmönstret 101. Nu kan jag använda and för att testa huruvida en viss bit är satt. Talet 4 har bitmönstret 100, vilket betyder att A AND 4 antingen ger 0 eller 4 som svar, beroende på om bit 2, alltså den tredje från höger, är satt till 1. Och eftersom så är fallet är A AND 4 lika med 4. Däremot, om vi istället testar huruvida bit 1, alltså den andra från höger, är satt till 1, så kan vi fråga datorn A AND 2, eftersom 2 har bitmönstret 100. Den är inte satt, så den gamla trotjänaren VIK 20 svarar med 0. Det är ingen slump att vi använder tal från talserien 1, 2, 4, 8, 16, 32, 64, 128 och så vidare när vi jobbar med binär logik. Dessa tal beskrivs nämligen med en enda etta i det binära talsystemet. Därför är de här lämpliga att använda som operander till AND när vi vill testa om en specifik bit är satt. Då blir svaret nämligen antingen 0 eller det talet vi skickade in. Det går givetvis att testa 2 flaggor samtidigt. Låt oss säga att vi vill testa huruvida bit 0 och bit 2 är satt i en och samma operation. A AND 5 ger svaret 5, men eftersom vi har 4 möjliga svar på denna fråga kan A AND 5 även ge 4 som svar om endast bit 2 är satt, 1 som svar om endast bit 1 är satt, eller 0 som svar om ingen av dem är satt. Det här blir snabbt mer komplicerat för oss människor som sitter och översätter mellan bas 2 och bas 10 i huvudet.
Sanningstabellen för AND visar att AND bara ger en etta om båda operanderna är ettor, vilket gör AND lämplig att använda för den som vill göra tester mot ett bitmönster. Sanningstabellen för OR däremot berättar att OR alltid ger en etta som svar, undantaget om båda operander är nollor. Om vi tänker oss ett bitmönster där den andra biten från höger är satt till 1, alltså talet 2, kan vi konstatera att A OR 2 är 7, eftersom 101 OR 010 är 111, vilket representerar talet 7 i det decimala talsystemet. Vi kan alltså peta in en etta i en variabels godtyckliga bitmönster genom att tilldela variabeln sitt eget värde OR den bit vi vill sätta. Alltså genom att tilldela A-värdet A OR 2 så ändrar vi bit nummer 1, alltså den andra från höger. Variabeln A har nu värdet 7. Vi kan tyvärr inte peta in en nolla i vårt bitmönster på samma sätt. Om vi vet att till exempel bit nummer 1, alltså den andra från höger, är satt i 1, kan vi subtrahera värdet som den biten representerar. Men det funkar alltså endast om vi verkligen vet att biten är satt. Alltså, om vi låter A vara lika med A minus 2 så återställer vi A till 5. Om vi tittar på bitmönstret så kan vi konstatera att 111 minus 010 är lika med 101.